heter Eva Holmqvist och jobbar på Flerspråkscentrum i Luleå kommun. Idag ska vi göra en kartläggning i numericitet. Vi kommer att samtala om den här bilden. ما میایم که یه صحبتی در مورد این عکس یا این تصویر با هم دیگه داشته باشیم. Och jag kommer att ställa en massa frågor till dig om den här bilden. و میاد که چند تا سوال هم در مورد این تصویر یا شکلی که رو جلوتون هست داشته باشیم. Det här är inget test utan jag vill veta hur du tänker. این یک تست نیست، یک امتحان نیست. فقط میخوایم ببینیم که شما چجوری فکر میکنین. Jag vill ju komma åt kunskaper, komma åt hur eleven tänker. Jag försöker undvika att använda ordet matematik för att de inte ska fastna i matematikbegreppen. De tror att till matematik hör det bara siffror. Det här materialet bygger mycket på att uppskatta rimlighet, problemlösning. Kan du berätta för mig vad det är för skillnad på de där två figurerna? شما میتونین تفاوت یا فرق بین این دو تا شکل رو به ما بگین؟ اسم این کارت مستطیل است و اسم این است. Det viktigaste är att se om eleven känner till de här figurerna sedan tidigare. Om de har jobbat med det i matematiken tidigare. Men att komma ihåg vad de heter, det är inte det nödvändigaste utan mera att om de känner till vilka olika egenskaper de olika geometriska figurerna har. Hur mycket väger du? Och som kartläggare så måste du ha lite känsla i fingertopparna. För ibland uppfattar man att nej, den här frågan den ligger på för hög nivå eller den här följdfrågan ligger på för hög nivå. Och jag stressar bara eleven, jag kommer inte vidare någonstans och då lägger man bara ner och går vidare till nästa fråga. Vi ska göra så här. Jag skriver här en 3 och en 5. Och så ska jag fråga dig, hur många tal finns det mellan 3 och 5? اینجا دو تا عدد براتون نوشته شده. 3 4 5 میشود. اینجا میذاریم 4. Efter 3 blir 4. و یه شماره دیگه هم داریم. Och vi har en annan siffra. Det finns sådana tal också. Hur säger du det där talet? این عدد رو شما چی میگین؟ 3,5. 3,5. Okej. Och hur säger du det där talet? اینو چی میگین؟ 4,5. 4,5. Okej. Och då ska jag fråga så här, finns det fler tal mellan 3 och 5? باز هم بین 3 و 4 عدد بیشتری هم هست؟ مثلا اینجا مثلا 3 و مثلا بزنید 3 و 1 3 و 2 3 ممیز 3 3 ممیز 4 3 ممیز 5 3 ممیز مثلا همونجوری تا که 4 تا 4 بعد 4 4 ممیز 1 همونجوری تا 5 برسید. Kan det vara 3,1, 3,2, 3,4, 3,5 och när alltså man blir nära till 4 och sen fortsätter 4,1, 4,2, 4,3. Det gör det. Jag skriver så där. Finns det några tal mellan 3,1 och 3,2? حالا میگن که بین 3,1 و 3,2 بازم عددی هست؟ آره نیم. یا هل هاف. Hur skriver du det då? چطوری میتونیم بنویسیمش؟ نیم چجوری میشه؟ در بود مثلا یه شماره مثلا که بود وسط این بود بعد بغلش میزد نیم. من نمیتونم. Nu jag kan inte, men man kan skriva ett tal och sätta halv, komma halv. Okej. Jag ska sortera knapparna så får vi se om du kan se hur jag tänker.
Hur har jag nu tänkt? الان به نظرتون چه کار کردن؟ همه رو هم کوچیک و هم بزرگ و هم متوسط با هم قاطی کردن. Du har gjort, alltså du har blandat alla med olika storlek. Ja, Det det finns har på jag. alla delar, alltså olika storlek. Det stämmer, jag har olika storlekar, olika färger. میگه کاملا درسته؟ Oftast är det så att eleverna inte är vana vid den här typen av öppna frågor. Därför så måste man ibland stötta. Det finns någonting som är gemensamt för de knapparna, men det är inte färgen och inte storleken. میگه در این قسمت بعضی از اینها ساده. Om du tänker på hur de ser ut. میتونی نگاه کنی ببینی چجوری به نظر میان، شکلشون چجوریه. آها فهمیدم. مثلا Nu vet jag. اینا که هستن 1 2 3 4 همشون 4 تا داره. بعد اینا همشون 2 تا. بعد اینا مثلا نداره یا 2 تا یا 1 داره. Nu vet jag. De har 4 alltså hål och det här 2 håller och de har bara en. Bra, du såg det till slut. خیلی عالی، حالا متوجه شدی. Jättebra. Då vill jag veta hur stor andel av de här knapparna är gröna? الان همه رو داریم، میخوام ببینم که چه نسبتی یا چه درصدی از این دگمه ها سبز هستن. چهارتا. 4. 4. Hur många är det av allihopa? کلشون چند تاست؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12. Det är 12 totalt کلشون 12 تا och 4 är gröna. و 4 تاش سبزه. Frågan hur stor andel av, den går inte alltid att tolka till alla språk. För ordet andel av finns inte. Då kan man använda kanske hur stor del av helheten och så kan man be eleven försöka skriva det istället för att svara muntligt. Du kan få prova میتونی skriva. بنویسی. Ja, Man kan skriva 4 och sen en streck och under streck man kan skriva 12. Så här. precis. Jättebra. مثلا اگه مثلا رنگ دیگه بخوام مثلا 3 تا اگه باشه مثلا می‌نویسی 3 بنویسی. Om jag alltså delar de röda, man kan skriva på ett annat sätt. Jo, skriv det också. میتونی بنویسین الان. Det som är knepigt är ju att hinna med att skriva och samtidigt ligga lite före i tankegångarna så att jag vet vilka följdfrågor jag ska ställa. Så att efter samtalet så försöker jag gå igenom dokumentet en gång till och göra en sammanställning medan jag har det färskt i minnet. Sen för jag över det här till kartläggningsprofilen och då tar jag också hjälp av steg 1, elevens skolbakgrund, elevens ålder och försöker bedöma de olika områdena, om det är hög eller låg nivå.